Mina damer och mina herrar, välkomna tillbaka till ännu en burgarjakt. Vi befinner oss på västkusten, i västkusten. Det är väl på västkusten tror jag man säger. Vi har rest land och rike i den här burgarserien för att reda på vem som gör Sveriges bästa hamburgare. Och vi ska ju då dra till 13 län totalt. Det här är episod nummer 11. Så jag har 3 episoder kvar helt enkelt innan det är dags för finalen som vi i slutet kommer styra upp i Stockholm i tanken. I den här serien så åker jag hem till följare och de får göra en burgare och jag säger vad jag tycker och tänker om den och så försöker jag alltid hitta en vinnare i varje avsnitt, eller försöker, det blir ju alltid en vinnare i varje avsnitt. Så jättekul att ha er tillbaka här, jag hoppas ni mår dunder. Vi befinner oss som sagt på västkusten och ni får jättegärna tumma upp det här klippet. Och vi har ju ett mål och det är 400 000 prenumeranter på kanalen innan året är slut. Kan vi nå det? Jag vet inte, här har det jävligt nice, så om du inte prenumererar på kanalen än, gör det nu. Jag väntar. Tack. Tack så mycket. Och den här videon är också i ett stolt samarbete med Burger Store. Jag älskar Burger Store och det vet ni nog redan nu. Men jag har lite schyssta prylar som jag ska visa upp här. Och Burger Store har precis släppt massa nya merch, jag på att säga. Men alltså kläder. Burgarkläder, t-shirts, allt möjligt. Riktigt feta grejer och allt det här kommer ni hitta på deras hemsida som jag länkar i beskrivningen. Men jag har en riktigt, riktigt schysst grej som jag ska visa upp för er här. Kolla här. Så här har vi då en burgarsmasher där det står bäst på burgare i Göteborg. Och det är då ingraverat. Som man själv faktiskt kan göra på deras hemsida. Så om du vill skriva någonting speciellt på din hamburger smasher så kan du göra det på deras hemsida och sen beställa den. Och sen är det bara att smasha på dina burgare i sommar. Så det är en riktigt schysst grej. Så personen som är bäst i den här episoden helt enkelt kommer få den här smashen idag. Vi har även ett riktigt schysst rostfritt stekbord. Det här kan du inte bara smasha en burger på utan ja, men lätt en 6 puckar tror jag du får plats med här, utan problem. Burger Store har ju då Sveriges största sortiment av smashers, stekbord och andra redskap och produkter för dina burgare du behöver. Och pizza, ugnar, allt. Ni kan det. De har så mycket på den här hemsidan. Ni förstår inte. Kolla här till exempel. Här har vi sån här Flame Master som man kan liksom bara elda på. Visste inte ens att de hade, men ska vara helt ärlig. Men har vi den faktiskt. Jäklar, kolla på den här. Och så sätter man på den här gastuben där och så kör man bara. Kan man grilla bra då och lite allt möjligt. En riktig schysst grej, så jag har alltid velat haft faktiskt. Finns på deras hemsida, länk i beskrivningen. Det jag visade upp nu, det är bara några få grejer av som finns på Burger Stores hemsida. Ni kan kolla in deras hemsida i beskrivningen. Som sagt, de har släppt massa ny merch som är riktigt fet. De har ju smashers, de har stekbord, de har massa kryddor och såser och allt möjligt. Så med koden SAMPE så får ni 25% rabatt på utvalda produkter och det gäller till den 30 juni. Så vill du köpa någonting, passa på nu. Det är sjukt bra pris på smashers för jag vet om. Stekbord och grejer, det finns också det. Så spana in i beskrivningen till den 30 juni. Ja, grilla för fan. Det är klart att du ska grilla. Och med det sagt så kör vi igång den här burgarjakten. Jag är jävligt taggad. Västra Götaland, det är många som har skrivit. Det är Göteborg, det är allt möjligt. Det här kan vara det mest efterfrågade avsnittet någonsin. Så jag har höga förhoppningar. Jag är taggad på det här. Jag hoppas ni som kollar också här. Nu kör vi igång. Tack till Burger Store som är med och sponsrar den här videon också. Jag är sjukt taggad. Solen skiner. Burgartishan är på. Hatten är på. Nu kör vi. Let's go, let's go. Ja, gott folk. Första kandidaten som vi ska dra hem till heter Alfred och han har utlovat mig schyssta puckar och en fin utsikt. Och vi befinner oss då på Öckerö kommun. Men jag vet inte om det är Öckerö vi är på eller om det är Björkö. Det är mycket öar här helt enkelt. Jättekul. Så jag tänker att vi traskar vidare mot Alfred. Jag är taggad på det här. Det är frukost här. Let's go! Ja, då har vi tagit oss hela vägen till ön och nu ska vi träffa en grabb som heter Alfred. Häng med, häng med. Tjena mannen. Ja. Är det bra? Det blir fint, kolla. Ja, jo för fan. Jag är jävligt taggad på lite frulle om man säger så. Härligt. Vilken jävla view. Det är jäkligt fint. Är det här man står på frukosten och gör lite burgare eller vad? Jo, men alltså det händer ju. Det är, om det inte är blåsigt här så är det riktigt gött att hänga här uppe liksom. Ja, men det är jätte... Idag är det jävligt fint väder. Ja, jo, vi har ju tur med vädret idag. Men okej, okay. Vart befinner vi oss någonstans just nu? För det finns ju lite olika öar här såg jag. När jag tog färjan hit man kunde åka till ja, massa andra grejer, jag vet inte vad det heter. Vart är vi nu liksom? Alltså just nu så är vi då på skärgårdens pärla här. Det är ju Björke då. Alltså, ja. alltså riktigt väder. Härligt ställe, bästa ön i hela skärgården här liksom. Sen så har vi ju Hälsö rätt över här. Ja just det. Öckerö, Hörnö.
Där har vi Nordöarna, lite längre bort där, Knippla, Hyppen, Röra. Och det här är den bästa? Ja, men det här är pärlan liksom. Ja, det är pärlan. Alltså när jag åkte igenom här nu, jag tänkte bara fan vad mysigt det. Jag vill typ ha hus här. Det är underbart är det. Ja, det är... Jag rekommenderar verkligen ett hus på Björke. Det är... kanske blir någonting då? Ja, ja. Ja, okej, nice. All right, men idag börjar det. Och du är först ut. Ja, det ska bli jäkligt nice. Alltså Västra Götaland, det har varit så mycket snack om det här. Jag är skittaggad. Frukost, börjare, nu kör vi igång. Fan vad taggad det. Let's go. Det här är Alfred från Björke. 18 år, går i skola i gymnasiet på Lindholmen faktiskt. Idag ska vi bjuda på en riktigt fin burgare. Jag hade planer först på att baka ett eget bröd, men det blev inte riktigt så för Polans farsa som gör dem då. Han hade lite fullt upp och sånt där, så det blir ett garantbröd. Sen har vi en fin chipotle mayo då, egenjord. Och så har vi ett riktigt bra högrevskött från Frölunda saluhall. Och så dubbelost och så... karamelliserad lök som är stekt lite öl, även picklad gurka som är picklad lite chili och grejer. Jag tror det blir riktigt fint faktiskt. Och jag gillar ju matlagning överlag så liksom, men burgare har alltid varit en stor kärlek, men annars mycket pasta och sånt gör jag. Det är alltid jag som får grilla och laga maten och sånt liksom med polarna och sånt och familjen och grejer, så det är en stor passion matlagning faktiskt. Då har vi köttet här då, riktigt fin högrev, benfri, som är köpt på Lilla Saluhallen i Frölunda faktiskt. Ska vara det bästa köttet i Göteborg. Så här har vi då en bit som vi ska mala ner här sen. Och det är då en riktigt fet bit som vi har här då. Skärbrädan lägger till frysen. Allt ska hålla så kallt som möjligt. Man kan se att det är väldigt mycket fett här. Det är nästan som en entrecôte-bit liksom, när det är så insprängt och grejer. Vi kan ta med detta in hit och så kommer vi mala ner det och väga upp det. Yes, och då tar vi och skivar upp köttet här då. Vi kör ju då handmalt idag. Det är ju lite mer känsla så att säga än att köra på en elektrisk kvarn så att säga. Det funkar lika bra egentligen, men det är ju liksom inte så mycket godare med handmalet, men alltså det är själva känslan att måla det själv liksom. Vet att man gör det verkligen från scratch liksom, att det är inga maskiner och sånt liksom. Det ska ju vara jordnära matlagning liksom här som vi kör. Så det är därför vi kör på handmalet. Bordet är kanske inte det stabilaste, men det funkar. Många blandar ju köttsorter och kör liksom alltså lite entrecôte kanske, lite högrev, lite bringa för extra fett och sånt. Men nu fick jag tag i en väldigt fin bit här som har mycket fett och alltså han i köttdisken tyckte inte att det behöver adderas något mer riktigt, något fett eller sånt. Så jag tycker att det här köttet är bra som det är liksom, det behövs inte adderas så mycket mer liksom. Och här syns det ju då tydligt när de fetaste bitarna kommer här, man ser att det är väldigt mycket fett liksom. Och så får man blanda upp det här ordentligt sen. Det ska ju vara lite, man får ju kämpa lite för det. Det här mästerverken görs i karriären liksom. Det bästa köttet, det mals inte i köket utan det mals på kontoret tänker jag liksom. Det är ju så det ska vara. Vem maler inte sitt kött på farsans kontor liksom? Vi kommer nog inte använda allt av detta köttet, tror jag. Men det är bra för då kan man spara lite, bjuda polarna på lite burgare sen eller något. Man kände sig lite som en gammal husmoder på 1800-talet. Man fick stå här och veva liksom. Så var det förr när man skulle göra sig en jävla kurv eller vad man nu hade för sig. Då var det liksom handveven som gällde. Och då det blev godare tror jag. Jag tror faktiskt det. Så det är därför vi kör fortfarande på detta. Nej, farmor skulle varit väldigt stolt nu tror jag om hon såg mig stå här och veva för hand. Så, där har vi det. Då är det egentligen bara att börja väga upp här då, så stora puckar som vi ska ha. Idag kommer vi nog köra 85 grammare kommer vi nog sikta på. Många kör 90, många kör 80. Jag gillar att lägga mig lite mitt emellan liksom. Man vill ju då inte trycka till dem här för mycket, man vill ju bevara luftigheten så att säga liksom. Så hålla dem fina, så har vi en puck här. Sen har jag då sparat ett hemligt vapen senare då, som är ett litet wildcard liksom. Jag var ju ganska nervös igår, så jag kunde ju inte sova typ. Så jag och polaren då, min polare Sparre, vi drog ner till hans sjöbo och så fixade vi ett litet wildcard till idag då, som vi tror kan leda oss till segern, eller leda mig till segern. Och det är ju då ett V2 som vi har fixat i metall. Så planen är då att vi ska försöka bränna in det på toppen av brödet som en sån här gammal cowboystämpel liksom. Och så ska vi se om det funkar att göra som en V2-burgare då liksom. Det är ju planen. Det kan vara så att det inte funkar, men då har vi i alla fall gjort ett försök liksom. Så tycker vi över det här någonting. Och så går vi ner med det till kylen här nere då. Här låter vi början vila så länge. Här har vi då förberett den karamelliserade löken som ligger här. Hade polarna över i måndags, 2 dagar innan nu då. Provade lite olika varianter, vi provade med olika dressingar som vi har här. Provade med lite picklad rödlök och gurka. Vi kommer nog fram till att denna kombon med gurkan och den karamelliserade löken var den bästa.
Här står vi då och håller på att preppa lite. Vi ska göra i ordning början och sånt här och fixa fram alla tillbehören. Tänker att det är viktigt att få färdigt allt först liksom, så att allt är klart när början är färdigstekta liksom, för man vill inte att de ska ligga och kallna här. Här har vi då dagens grillredskap så att säga. Senaste investeringen så att säga. Här har vi den murikan. Det fungerar så att det är gasol här under som bränner på direkt på gjutjärnet då. Så man kan få till en jävla hetta liksom och så pressar man ut början här på, annars så är grillningen på den här då veven såklart. Mårdrömscenario nu är att tappa alla grejer så att säga. Det är min värsta skräck att jag ska komma upp med början sen liksom och sen så halkar jag i trappan typ och så flyger allt. Och här har vi då det hemliga vapnet sen då. De här V2-stämplarna som vi har gjorde igår kväll, jag och polaren då. Så planen är att man ska försöka bränna in de här på toppen av brödet sen. Jag hann inte göra så många tester i morse men jag hann prova en gång liksom. Och det blev ju så där. Så jag tog med lite extra bröd så kan man prova på ett sen. Och se om det blir bra, annars får vi skippa det här. Man ser det blir som en V2-inbränning på toppen av brödet då. Så det kan ju vara ett vinnande koncept skulle jag tro. Så jag tänker att vi tänder igång den här nu. Så det första vi kommer köra då är löken. Så här har vi då den karamelliserade löken. Ser inte jätteaptitlig ut nu när den har stått ett tag då. Den här fixade jag igår. Det är då lök som är instekt i lite smör och sånt, karamelliserad, fått gå länge. Sen i slutet så har jag även stekt in lite öl, IPA. Och det bidrar ju med en fin bäska och eftersom det är en IPA så även en trevlig fruktighet liksom. Detta kommer jag då möta med den här gurkan då som är chilipicklad. Så vi hoppas att det blir en fin mix annars. Jag vet inte riktigt vad jag håller på med men alltså jag kör ju bara och hoppas på det bästa liksom. Brödet då, som vi hade tänkt baka eget men det blev lite strul med det. Så det fick bli det näst bästa då, Garants briochebröd. Också riktigt bra bröd. Det bästa som går att få tag på butik skulle jag säga liksom. Egengjord dressing, chipotle majonnäs, lite rökig, trevlig, lite hetta, inte för mycket men lagom stark liksom. Jag vet ju att Sampi är lite känslig för stark liksom. Picklad gurkan då, lite chilipicklad, en vanlig 1-2-3 lag bara, bidrar med gött krisp och söt och lite syrlig så. Den karamelliserade löken, instekt lite öl. Den ska vi nog börja med att dra på lite så den blir lite varm här. Så där ska det låta. Det kommer ju vara bättre ljud, sen då stänger vi av mitten så länge så den blir för jävla varm. Får ju liksom bara ligga på här lite så att den blir lite varm liksom. Den här ska ju bara värmas upp lite lätt. Och man känner ju doften här att det kommer ju upp lite öltoner från denna nu eftersom den är instekt i ölen och det är, ja, det är fint alltså. Det är härliga dofter. Ja, den är, hoppas att den här kan bli vinnande koncept. Den här kommer ju bara ta och lägga tillbaka igen nu när den har fått upp lite värme. Det gör liksom ingenting om den är lite sval så för att den kommer ju värmas upp av köttet. Man vill bara inte att det ska ligga massa stelt fett kvar det. Ja, här står du och jävlar! Jävlar vilket pris! Så är det. Och jävlar vilken doft det är! Ja men det är den karamelliserade löken som jag precis har. Ja det är det? Ja, den är instekt i lite öl, lite IPA. All right, jag kör bil. Tänk på det. Ja, tänk på det. Men alltså den är ju bortkokt såklart. Ja, nej men det är bra. Och här har vi något riktigt jävla... Ja, gurka. Shit, vilken jävla... Ja, jävlar det flög upp aromer där. Chilipicklad. Den är inte så stark. Jag har ju haft lite polare här och testat allting. Ja, för att jag vet att du är lite känslig för hetta liksom. Det är om jag tycker inte det är gött när det blir för starkt liksom. Nej. Jävlar, är det här någon? Det här är ju wildcardet då. Så vi vet vad det är. Exakt, jag och min polare Sparre. Jag var ju lite nervös igår liksom så jag bara, jag kan inte sova. Så vi drog ner till hans sjöbo. Så hade vi lite plåt som vi lånade från våran polare Kaggen då. Kaggen? Ja, Kaggen. En riktig konung. Så var vi där och så tänkte vi då att man kunde köra en sån här stämpel i början. Ja. Så att det blir på toppen av brödet så det är liksom så V2 typ. Ja. Så vi tänkte egentligen sätta en pinne på dem men det blir lite för brötigt. Så vi tänker att jag ska försöka prova i morse. Det blir sådär, så det här är ett wildcard. Det kanske inte funkar. Testa. Kan bli riktigt nice. Så... Alltså. Men jag smyger iväg och gör mig lite. Men kör hårt för fan, det här blir nog jävligt bra alltså. Ja, men första intrycket här av ön är ju väldigt mysigt, hemtrevligt, vackert måste jag säga. Och sen att Alfred verkar verkligen kunna sin grej där, det är också ett plus i kanten självklart. Jag är hungrig. Kaggen skriker lite. Jag har dietat nu i 30 dagar och det här är egentligen min första börja jag kommer äta efter den defen. Så om den här är riktigt bra nu, då kommer det bli... Jag tror så här, allting kommer vara gott för mig nu. Om det är en riktigt schysst börja också, då kommer det bli... Jag vet vad, jag är bara jävligt taggad alltså. Fan, solen skiner och det är ett växthus här. Det är bara mysigt. Det är bra vibe. Bra vibe. Där är ordet. Ja, vi försöker då bränna in V2 på toppen av brödet här. Så men det här är ju helt ett wildcard, jag har ingen aning om detta funkar eller inte. Så vi får se, det får ligga rätt lite tag tror jag. Se, det är ju värmt på då på gasolen, det kan vara så att det inte var tillräckligt varmt. Men ja, i så fall får vi skita, det är i värsta fall liksom. It is what it is liksom. Det går ganska fort där liksom, det är varmt. Så vi bara får lite yta på brödet för ingen vill ha ett svampigt torrt bröd utan det ska ju vara liksom lite krispigt på insidan.
Nej, det blev ganska fel ändå, tror jag. Alltså, det var ju värt ett försök dock. Man ser ju konturerna. Nej, jag tror vi skippar det faktiskt. Vi kör på ett vanligt bröd. Värt försöket dock, liksom. Alltså, A for effort, skulle jag säga till mig själv. Och nu så har vi förberett allt. Då sticker vi hämta köttet som har fått ligga i kylen så länge. Så drar vi på den här på max. Och så förhoppningsvis har den hunnit bli ganska varm när jag är tillbaka. Som sagt, jag och polarna hade ju då lite börjat tryouts här när vi fick reda på att jag skulle komma med. Så då testade vi lite olika börjare, såg vilka som var bäst och så provade vi även att senapsteka då. Men ja, polarna och jag kom fram till att det bästa är nog ändå att köra liksom plain typ. Jag tror att det är vinnande koncept. Man vill inte göra saker för komplicerat liksom. Jag har gjort några extra börjare. Ifall det skulle vara så att man råkar fejla någon liksom så har man ju backups. Det är skönt. Sen får man ju såklart hoppas att allt går vägen idag. Chipotle majon i botten. Så fint så bara kan här. Toppen med kärnskvätt. Inte för starkt liksom. Nu börjar det bli jäkligt varmt på grillen, vilket är bra. Inte för mycket, men sprider ut här karamelliserad löken. Jag ska ta ner kika på den här löken. Så då provar vi köra två puckar här. Börja med att testa. Ser bra ut? Ja, det går fint, fint. Där kör vi första. Ni kan höra ljudet här. Jag kör även lite olja här på för att det är så fett. Så jag vill inte riskera att något fastnar. Och så smasher. Så drar vi av den här. Perfekt. Nu kan vi stänga av den yttersta saltet. Ja, eftersom man har hört att Sampe har deppat nu också liksom och så tror jag att det kan vara till min fördel att jag blir den första som får servera. Han är en riktigt goofy börjare nu då liksom så att han, alltså han får verkligen köra på något riktigt fettigt sliskigt här nu liksom. Det kommer vara karamelliserad löken, dressingen, de här goa puckarna liksom. Jag tror att vi kan nog ta den nu tror jag. Här glider under. Så kollar vi ytan nu då. Ja, fin. Godkänd, fullt godkänd. Salt på denna sidan med. Peppar, ett måste. Hade jag lagt på den här direkt så hade det varit risk att den blivit bränd då. Ost. AO. Såklart. Hade föredragit vädderkedda, men nu är det som det är. Jag tror att de är klara ganska snart här nu. Det är bra temperatur på grejerna, så... Så kör vi på den här pucken där. Och så på med locket. Där har vi en saftig börjare. Så då tycker jag att vi passar på att gå upp den här till Sampe medan den är varm så plockar vi den här sen eller något. Där kommer den! Vad fan, vart har vi V2? Alltså det blev choke blev det faktiskt. Det blev en choke? Ja, det blev choke, men alltså det var A for effort ändå liksom. Jag fattar. Jag hoppas att början ska kompensera för det. Vad har vi på början? Berätta för mig. Jag var ju och kollade lite förut och då såg jag lite grejer, men det var inte allt liksom. Planen var först att göra ett egenbakat bröd. Som polans farsa bakar då. Men det gick ju sådär typ. Vi hann inte riktigt få tag på annars. Det blir lite stressigt. Så jag kör det näst bästa då. Det bästa som går att få tag i butiken enligt mig. Ja. Garantbrödet liksom. Ja, nej, men det är bra. Det kan ju inte gå fel. Sen så har vi då karamelliserad lök som jag slängde upp igår. Bara liksom vanlig gul lök som har fått steka på först ganska hög temperatur. En grej som många kör är bara lägga ner den och bara låta den ligga där. Men jag bränner av den lite först. För att få en lite bränd smak nästan. Mm. Och sen på låg värme, smör, steka in lite ypa. För bäska och fruktighet liksom. Ja. Och så även en chipotle, men jag glömde att säga. Den är i botten och toppen. Är det något eget gjort eller? Alltså, majon är inte egengjord. Den anledningen att jag såg på några killar på YouTube. Vad heter de? Burger Dudes tror jag kan heta. Ja. De sa att man ska inte köra egengjord majo på början. För att det är tydligen stabiliseringsmedel i den här färdiga Hellmans. Den grymma liksom. Ja. Så det gör att det inte smälter ut lika mycket. Nej, jag kör också Hellmans. Ja. Hellmans är skitnice. Nej, jag älskar Hellmans. Den är väldigt då. Ja. Och sen så, men i den så är det blandat liksom så här lite chipotle paste och ja, lite hemliga ingredienser så att säga. Ja. Lite allt möjligt. Så det är lite hetta men inte stark alls liksom. Sen så har vi då chilipicklad gurka. Den är inte heller stark. Det är bara lite för smaken liksom. För att ligga med den och pickla. Många gillar inte pickles. Jag provade den här på grabbarna häromdagen och de gillar inte pickles men de tyckte den var grym liksom. Du är nog den första som kör gurka på burgaren i den här serien. Det... Men det här är inte, jag ska inte klassa det som en gurka liksom sådär bara. Men nej, men det är ju det är wildcard det. Men alltså man måste ju ändå gå för riskerna liksom upp i det tänker jag. Ja. Nej men absolut. Och det är typ det vi har. Det
ingen bacon och sån här? Nej, ingen bacon. Jag håller det simpelt liksom. Ja. Keep it simple. Den är ju grisig liksom. Jag kan hämta lite papper till den. Ja, men gärna. Ja. Men det ska vara grisigt. Ja. Jag hugger i här då. Gör så. Vad är det för köttblandning? Det är faktiskt bara högrev. Jag var inne i salahallen. Tänkte först köra en skön blandning till. Då tog jag fram en riktigt fin högrev som var riktigt, riktigt fet då liksom. Så här, massa insprängt fett liksom. Han sa, det här är ju som en antikopi typ. Jag såg den när du smashade. Ja, och då sa han så här bara, men alltså du behöver inget mer tillsatt fett i den här. Sen bara få till en bra yta på det, dubbelt puck. Ikas ost med såklart. Jag vill ju ha bädde, jag har ju hört att den är så bäst, men den är så jäkla svår att få tag på här i Göteborg. Den var jävligt god, den var riktigt, riktigt god. Den var jävligt kladdig så som du sa. Och det kan vara nice. Om jag ska vara helt ärlig nu, jag tycker det är så här, jag vill inte lägga det för mycket på dig, men jag tror att väddeost på det här, det hade gjort jävligt så skillnad. För det är någonting med den här Ica-osten. Jag tyckte den var skitnice back in the days, men den blir typ, den blir för bara slimy liksom. Slimy, ja exakt. Överlag så är jag ändå nöjd liksom så här. Jag tyckte, alltså det var lite svårt att mala köttet, men alltså det är för hand, men det är ändå känslan liksom. Jag tycker ändå det blir bra så här alltså. Jag tyckte stekytan var riktigt bra. Jag är nöjd med tillbehören, dressingen. Jag tror han gillar liksom, alltså den blir väldigt grisig liksom, men det är ju det som är gött liksom. Man vill inte ha något törr bröd, det ska vara grisigt liksom. Grisigt är gött. Så alltså jag är lite besviken också att vi inte fick till den här vetvostämpeln i brödet. Jag tror verkligen det hade varit något nytt så här. Det är ingen riktigt som har gjort det innan. Men annars så är jag faktiskt väldigt nöjd över stora hela. Han verkar gilla det liksom, så det är gött. Ah, här står jag långa bäckan. Nej, men det var jäkligt bra. Det var gott som fan, bra smaker. Allt trädde fram liksom, bra saltat som fan och det gillar jag. Osten förstörde en hel del. Jag ska väl säga det. Det är sjukt. Hade du frågat mig på 2018, 17, 19 där någonstans, så hade jag sagt att det var banger. Det var riktigt slafsig burgare, grisig, väldigt gojsig liksom, och det kan man uppskatta när man vaknar upp efter en utgång och lite bake liksom. Men så här, jag har käkat bättre burgare, men jag har käkat också betydligt sämre burgare. Absolut en tumme upp från mig. Det ska han ha. I helhet, jag gillar det. Simpelt. Dunder. Jag snackade lite om att det är första börja med gurka på. Det är väldigt intressant. Jag gillar hur han gjorde det där med gurkan och så. Jag har sett lite så här Burger Dudes och lite andra burjafantaster. De har ju kört liksom picklad gurka och skivat. Jag tror SM-burjan som vann hade ju någon sorts gurka där på. Så det var väldigt intressant att man fick det. Det var inte den vanliga skivad gurka som man lagt på som Gurkis körde. Jag tror att man slapp den. Nu när jag säger det, Gurkis var ju faktiskt den första som körde gurka på börjar. Mycket snack om gurka. Det var trevligt, jag gillar det. Speciellt om de är så här tunna liksom. Men nog snackat om det. Jag tänkte avnjuta den fina vin här nu innan jag traskar vidare, tänker jag. Så det var bra. Bra käk, bra protein och så vidare. Tack som fan för början. Jävligt schysst. Och jag som vanligt, lite grejer från Burger Store. Så du har ett stekbord, en smasher, en skrapa och lite burgarfickor. Jag tyckte din smasher inte var 10 av 10 som du körde med. Men här har du grejer, kan jag säga det. Det är välbehövligt. Det är så det är bara att köra. Ja, men det tackar jag för. Ja. Tack så mycket. Och jag såg att du hade en sån här rackare. En flakmoppe. Så är det. Så jag rullade ut den här och tänkte köra en sväng. Ja, ja absolut. Bara att köra på. Så då tackar jag för Björka. Tack själv. Väl. Ja. Ska jag tåga vidare med? Det är ingen nyckel på den här någonting va? Nej, det är bara dra igång igen. Okej. Okay. Ja, då åker vi vidare mot Kungälv och käkar lite mer burgare. Hattans bananer, flakmoppe gick sönder. Jag har vandrat hela vägen nu här. Men skitsamma. Vi ska hem till en grabb som heter Andreas. Den här mannen älskar kött. Köttblandningar, burgare. Han har skickat väldigt mycket bilder, videos med mig på Instagram och visat vilka burgare, grejer han har skapat. Och det ser väldigt, väldigt fint ut. Så jag har höga förväntningar och det är väl det jag har. Så jag tänker att jag traskar vidare med mina bara ben. Det är det de är till för. Jag behöver inte ha någon jävla bil eller flakmoppe eller något jävla skit. Vet du vad? Jag går. Jag går härifrån. Hatten av, kingen. Hatten av. Ja, då var vi framme i Kungälv, mina damer och mina herrar. Vi ska hem till Andreas som jag precis nämnde. Och här ska det bjudas. Jag tror han sitter i rackan. Där är han. Tjenare, mannen. Tjenare. Är det bra? Det är bara fint. Ja, kul. Ja, för fan. Vandrat med mina bara ben. Ja. Så är det. Så lite ont i benen, men så är det. Nu är jag äntligen här. Kungälv. Första gången jag är här. Jag har hört mycket om det här, för jag har ju vänner från Göteborg. Mm. Man hör alltid om Kungälv. Jag vet inte, vad är grejen med Kungälv? Är det ett bra börja här? Ja, herregud. Jag har tårnes ner i stan.
Okej. Skitfint. Ja, men det är ett fint burgarställe. All right. Absolut. Det är the shit i Kungälv, eller? I Kungälv? Eller ja, the shit är ju här uppe då. Det är dina burgar, hoppas jag. Ja, det skulle jag säga. Det är nog inte många som slår dem. Nej. Jag hoppas inte det. Nej. Okej, men vad fan, vi glider in och kollar vad du har att bjuda på, tänker jag väl. Absolut. Det låter som en bra idé. Grymt. Ja. Kommer hem till morsa. Ja, det är vi hos morsa nu. Jajamän, jag bor nere i centrum. Ja. Inte riktigt, lägenheten är finare. Ja. Men uteplatsen är inte riktigt lika fin. Okay. Vi har bara balkong så vi får inte liksom ha grill och sånt. Hur är det med det där? För jag har hört att det är blandat. Elgrill, är det okej? Alltså, jag som är grill- och köttfantast säger nej. Okej. Men jag vill ju ha en hemma för att Vi kör stekpann. Det kommer vi göra här idag också. Ja. Jag försökte preppa på gasolgrillen där ute. Men jag fick inte upp tillräckligt med värme i pannan. Så jag kommer steka på brödet här inne. Mm. Sen kommer vi smälta osten för att få lite grillsmak där ute. Ja, men det är det. Den rökiga liksom. Ja, men lite grann så här. Jag gillar det. Alltså, jag kommer ihåg från början när jag startade den här serien, då var det så här. Om du inte grillade, då var det liksom hej då. Då är jag inte där liksom. Men när jag kommer till en nivå där jag liksom själv står hemma i köket ibland och smärsa liksom. Och det går ju. Så det är okej. Det handlar ju lite om, känner jag, att alltså, du kör ju fortfarande med järn på grillen. Kommer upp i rätt värme och kommer det fram. Ja, det är men så här, såklart. Jag föredrar ju om det är en grill och man står ute på en terrass. Det är ju mysigt liksom. Men okej, men vad har vi här? Jag ser någon brun påse här liksom. Det här är fina grejer. Här har vi lite fina böcker. Lite vagyl. Lite problem. De har smält i transporten. Smält ihop lite grann, så det är inte det här fina grovmålda, men smaken är det. Smaken är det, men vad har vi här om du vill? Det är vagyu. Alltså det är bara vagyu? Ja. Inget annat? Nej. Det där ska bli jäkligt. Jag vet inte om någon har någonsin bjudit mig på vagyu. Börja i den här serien. Why not? Jag vet inte, du kanske är den första, fan vad kul. Ja. Och så ser lite karamelliserad lök där, lite halvt redo. Absolut, den ska värmas. Karamelliserad lök. Vatten, socker. Ja. 10-årig, riktigt rökig, fin Lafroig. Vilken jävla smasher du har. Vad stor han är. Ja, det får jag ju ge till min sambo. Det var en födelsedagspresent, så den är fin. Ja, nej, men det var jävla trycken här. Absolut, även stekpannan är också en födelsedagspresent. Vet du vad, Andreas? Mm. Kör hårt, gör din grej. Jag tänkte att jag går och softar så länge. Ja, men gör det. Du har jättefint där ute och softar. Ja, då går jag ut. Lycka till. Tack så mycket. Ja, Andreas Berg, 38 år från Kungälv. Står här uppe hos morsan idag. Inte riktigt lika fint att vara hemma hos oss. Idag ska jag bjuda Samuel på en riktigt god burgare. Det är en burgare som jag har egentligen tagit fram smaker som jag själv gillar. Det är en fetaostkräm med bakad vitlök, lite salt, peppar, lite mayo i. Karamelliserad lök med 10-årig rökig Lafroig, lite salt, lite socker, lite vatten. Och så vagypucka, 80 gram någonstans där. Och så kör vi givetvis Garants brioche med frön på. Första vi gör, givetvis startar igång grillen. Broil King. Sisådär, jag tänkte jag skulle steka början på pannan här ute. Fick inte upp värmen, men den duger till att få lite grillsmak, få smälta osten på. Så det är det vi kör på idag för att avsluta. Så här, kör du med vagy. Det ger tillräckligt med fett i pannan för att få en bra yta. Att hjälpa majordeffekten lite grann med lite rapsolja. Jag föredrar det. Så det är det första vi gör, kör ner lite grann i pannan för att få lite fett i den. Sen kör vi bröden, som sagt. Bröd från Garant. Det är det vi startar med. För att få igång en bra yta på dem egentligen. Så kör vi pannan på låg temp. Sen tar vi lite extra saltat margarin eller smör. Brigott. Extra saltat ger en extra saltsmak. Sen tips till alla där ute. Kör med pensel. Det ger det så mycket bättre. Jag ser folk som håller på att bre med massa smör och grejer. Och bröden bara saggar ihop. Och det blir inget bra. Och sen är det bara ner i pannan. Låt det smälta. Få den här fina ytan. Sen tänker jag att vi kör på låg värme. Löken. Jag vill att löken ska vara ljummen. Den får inte vara varm. Nästan kall. Eller ljummen. Det är det absolut bästa. Nästa vi ska göra. Det är att köra fram fetaostkrämen. Fetaost har en tendens att bli lite tjock, lite svår att hantera när den står i kylen. Vi vill ha en fin bredbar kräm. Det ska nästan vara som majonnäs, för det är ändå majonnäs i den. Och sen är det egentligen bara att vänta på att brödet ska få en fin yta. Sen värmer vi på pannan så bra det går och så smashar vi lite burgare. Brödet börjar ta lite form här. Jag vill inte förstöra Sampes topp här så mycket, men ni ser. När den ser ut så här.
Låt den ligga en liten stund till. Toppen tror jag nästan är klar, precis. Sen lägger du den bara bredvid. Pang. Så kommer det bli precis som ett rostat bröd egentligen. Vi ser, det ryker i pannan. Börjar lite lätt. Det ljudet vill vi ha. Så, vänder snabbt. Det är ju bara för att inte pappret ska fastna sen. Och såna här puckar. Jag tycker inte att de ska bli för tunna, utan saftigheten ska vara kvar. Men det absolut viktigaste, försök undvika att pappret börjar brinna hittills, men håll kvar snacken på början. Håll kvar det på köttet. Vi väntar tills köttsaften kommer upp ur början. Då är det dags att vända. Nej, men jag sitter och softar lite i rabatterna. Det är jävligt trevligt här. Solen skiner, det var lite varmare förut, men nu har det blivit kallare och sådär. Men det är, vad fan snackar jag om nu? Skitsamma, vi ska försöka börja nu. Det är wagyu här. Wagyu-köttet. Det känns som att jag hänger med Joppe här och ska göra något kul här nu. Så det ska bli jävligt intressant. Grabben verkar kunna sina smaker. Det var snack om någon... Sa han fetaost? Eller sa något annat? Jag vet inte. Och massa vitlök och grejer. Så här, han verkar kunna matlagning och smak. Det är inte den där Hellmans mayo, picklade rödlöken. Av det jag vet, eller har hört. Jag vet inte hur början ser ut, jag vet inte vad han har på den. Men av det jag har hört så låter det nice. Han verkar kunna sin grej. Han kanske har gått någon kocklinje, eller han kanske är en kock. Vad fan jobbar han egentligen? Vi skrapar lite gött. Ser. Flippen var inte så fin, men stekytan var ju desto finare. Så vi låter den gå en liten stund. Pang, pang. Se till att vi har den på högsta värmen. Få lite stekyta på den sidan också. Det är allt fin yta på den. Ja, men det tycker jag. Ska vi se om vi kan få lite jämnare på den här då. Och som sagt, håll kvar nu. Åh, vad gött det ryker. Åh, herregud. Mycket salt, som sagt. Vi ska fan med smaka. Men som sagt, det är viktigt. Jag vet inte om vi ser det här, men... Det är viktigt att få köttsaften att komma upp. Jag gör gärna så här lite också. Ni ser fettet. Det ger lite extra krisp i kanterna. Där har vi en fin burgare skulle jag säga. Och som sagt, var inte rädda för undersidan. Saftigheten är viktigare än vad undersidan är. Det är framsidan, ovansidan som syns. Så det är den som behöver vara bra. Bara låta den gå klart i pannan. Jag fick något DM här av Robin Mose på Instagram här. Så det ska vi kolla vad han har att säga. Så jag kan ju säga så här, Sampe. Om du inte kommer hit och får det riktig burgare så kommer jag bli riktigt besviken på dig. Men vad säger du, Ines? Ska Sampe komma? Va? Kom hit med dig. Ja, då skiter jag. Kommer, vad fan, säger nej där. Då skiter jag det. Du kan inte göra burgarens. Paradise Hotel det kan du göra, kasta kulor hit och dit. Men burgare, nej. Upp med löken i en fin liten grej. Sen tänker jag att vi helt enkelt ser till att pannan är avstängd. Och så ställer vi upp lite grejer. Så går vi ut i grillen och så avslutar vi där för att få en bra smält fin grej på puckarna helt enkelt. Så, här har vi förberett lite också. Alltså så här, jag tycker att när man gör karamelliserad lök, fetaostkräm, vilken kräm, vad det än kan vara. Alltså, låt det ligga över natten. Det behöver inte vara nygjort. Det ska inte vara nygjort. För det är två sorters ost, två sorters lök. Vad mer behöver du? Och som sagt, de här jävla bröden. Ytan är som rostade bröd. Så kollar vi. Vikt och kolv här nu. Så att det får inte bli torrt köttet. Men det börjar smälta fint. Så vi börjar montera den här början helt enkelt. Så, vi kör lite kräm. Och som sagt, det ska smaka. Så på med kräm. Ta lite till. Bara för säkerhets skull. Sampo måste ju känna smaken, vet du. Den här osten leker man inte bort. Och smack! Tar vi lite av den här fina löken. Lägger uppe på. Som sagt, whiskymarinerad lök. Prova det. Inte för mycket, man ska ändå kunna äta burgaren. Nu kör lite kräm på toppen. För det är ändå liksom huvudnumret. Inte för mycket, ska ändå gå och äta som sagt. Kör vi lite rostad lök. Kan vi lägga uppe på toppen. Få lite extra crunch där. Och så stänger vi den burgaren. Vi ser det bara dryper ut goda grejer ur den. Sen tänkte jag göra en liten specialare till Sampo idag. Vi gör så här. Det är god kräm. Man ska kunna smaka på den. Det är god lök. Man ska kunna smaka på den. Och här har vi en färdig burgare. Alltså, det går inte att inte tycka om det här. Här har vi den. Alltså den ser vacker ut. Och jag vet ju att det var gryskött. Och det är typ det jag vet. Kan man se lök ser också? Alltså så här, innan jag förklarar så tänkte jag att jag har en överraskning till. Här har vi en liten överraskning. Ja, det är biran. Det är biran. Alltså lokalt bryggeri från Jonsered. En Tropical Indian Pale Ale. Jag vet inte vad du tycker om IPA och de bitarna. Alltså jag och IPA, vi är liksom... Ja, du häller du? Okej. Du ska få se hur den ser ut. Ja, okej. Jag vet inte vad tycker du om IPA? Alltså jag ska vara helt ärlig och säga, jag tycker inte om IPA. Nej, men det är inte falla. Nej. Det är inte falla. Det är för de vuxna. All right. Ja, jag är barn. Nej, men det är... Jag vet inte. Det har funnits någon IPA som jag bara, det här var nice liksom. Men majoriteten, nej. Vi testar. Kanske är skitgott tillsammans med burgaren. Ja, men det är lite det som är tanken liksom. Mm. Få lite friska. Helt okej ändå. Det måste jag ändå säga. 6,5% såg jag också. 6,5%. Ja.
Men som sagt, det är en IPA för IPA-drickare skulle jag säga. All right, all right. Men början, det är ändå det som står i fokus. Berätta, vad har vi här nu? Vi har Garants brioche med frön. Alltid med frön, jag tycker att det är en extra... Ja, gött liksom. Och popp när du biter i det. Ja, okej. Okay. Fröna poppar. Ja, ja, ja. En fetaostkräm i botten. Och sen är det ju då ost, Garants, cheddar. Ja, ja. Karamelliserad lök. Och sen tänkte jag så här, jag lägger ut lite lök, jag lägger ut lite fetaostkräm. Ja. Smaka gärna innan. Innan, okej. Okay. Ja, och sen får du helheten av det. All right. Vi börjar med karamelliserad löken då. Absolut. Ja, bra. Det här var ju, ja, ja. Mm. Det smakar inte som de... vanliga, om man säger så. Nej, men nej. Alltså, och det ska inte smaka för mycket whisky eller. Nej. Men det ska bara finnas. Nej, men det var bra. Oh ja. Wow. Den var fin. Ja, den var fin. Jävlar. Och det är samma med den. Alltså, bakar du inte vitlöken så blir den frän och det blir för mycket vitlök. Här får den söt vitlöksmak. Ja, nej, men det märkte jag. Det här var okej. Okay. Och det här blir intressant på burgare. Aldrig käkat innan. Nu kör vi då. Det blir grisig. Mm. Men, wow. Jag har hört att du gillar grisiga burgare. Ja, okej. Okay. Köttet var okej? Ja, ja, gud ja. Det var det. Du ser ut och njuter elva. Det gör jag. Wow! Den här krämen var helt sinnessjuk. Asså? Ja, ja, gud ja. Det här det smakar inte som en klassisk burgare. Det måste jag väl säga. Mm. Men alltså på ett positivt sätt. Ja, men det är ju så här, alltså, hamburgare i all ära, du vet, med majonnäs, lite ketchup, lite senap, lite picklad gurka. Självklart svingött. Men någonstans måste man kunna höja, ja. Höja rätten också, tänker jag. Ja, men verkligen. Verkligen. Men det här är något helt nytt liksom. Alltså, den här gjorde jättemycket. Mm. Alltså otroligt mycket. Det är mycket smaker här. Alltså, det är det. Jag gillar dem, jag gillar dem. Kul att höra. Kul att höra. Men du, är du någon så här, har du intresse för matlagning bara? Eller har du gått på en kocklinje? Eller hur? Nej, jag gick fordon på gymnasiet. Ah, okay. Som sagt, jag är 31 nu så det är länge sedan. Sen har jag kört lastbil i 8 år. Nu har jag pluggat vidare, precis klar, systemutveckling. Mm-hmm. Så nu sitter jag och knackar kod istället. Alltså, jag har alltid varit intresserad av matlagning. Mm. Kollar alla Sveriges mästerkock, du vet alla de här programmen, alla Sampe vet vad. Ja, just det. Alla börjar jakter. Ja, jag och sambon i klistrar när det ser nya grejer ute. Så är det ju. Så man, jag älskar matlagning. Kul. Det gör jag. Vad jävligt bra. Det var, ja, men som jag sa innan, det var, började något innan. Det var en klassisk vanlig grisig burger med ost och majonnäs och grejer. Det här var mer, det här är griset också, men det är det helt andra smaker. Det är liksom, det är en helt annan början. Du fick till det. Det måste, ja, jag ändå säga. Det är kul. Och lite IPA på det. Ja, absolut. Ja, det är ändå onsdag liksom. Lillördag. Lillördag. Exakt. Jag tror att Sampe tyckte början var god i grunden. Det är vuxna smaker. Jag hoppas att han har vuxit upp tillräckligt för att tycka det var gott. Fetaosten kan bli lite sträv, men det är ändå smaken man vill åt. Jag tror att han tycker att den var god. Jag hoppas det. Alltså stekytan kan bli bättre. Jag misshandlade tyvärr puckarna lite grann på vägen upp. Så de smälte ihop lite grann. Så man fick inte tråden och fibrerna riktigt som jag ville. Lite kompakt. Jag tycker ändå att överlag... En vacker burgare som smakar gött. Sen får vi se om han tyckte den var god. Se om det räcker helt enkelt. Men jag hoppas det. Nu har solen lagt sig lite. Burgaren har glidit ner här. Zigzackat ner. Och Jan efterrätt här under läppen. Så det känns bra. Nej, men helt ärligt. Det var jävligt trevligt. Summa av kardemumman. Jag vet inte ifall han väntade lite för länge med att servera mig i burgaren. För att den han faktiskt... svana lite tror jag. Jag tyckte löken, det karamelliserade löken var lite för kall om jag ska vara helt ärlig. Jag föredrar att den ska vara lite varmare. Kanske var lite för... Den här fetaosten, jättegod med vitlök och sådär. Alltså hur god som helst. Men jag tror han la på lite för mycket på början. Köttet var skitgott. Kanske hade kunnat vara lite saftigare. Det låter sjukt att säga det, var grej jag vet. Men på något sätt så kändes det... Jag vet inte, det var någonting som kändes typ nästan torrt. Men alltså smakerna var skitgoda. Så lite mer saftigt på köttet. Lite mindre av fetaosten. Och sen om lakan hade varit lite varmare så hade det varit jävligt grymt. Men det var bra, det ska vi inte sticka under solen med. Ja, hej på dig. Du, tusen tack för en jäkligt god burgare. Självklart. Och fan, kul att komma hit och fan trevlig och skönt häng liksom. Ja, ja, men fan det är halva upplevelsen. Ja, skitkul. Jag har lite present till dig som, ja. Som vanligt, alltid hem till folk. Som du väntar här så kommer jag med en liten låda. Absolut. Så här då, stekbord. Ja, men herregud. Du har en smasher, ja. Du har en skrapa, du har burgarfickor och det är lite merch också, lite från Burger Store. Det kan inte bli finare. Nej, så det här är jävligt bra grejer. Du hade ju lite schyssta pilar där, men det kan aldrig bli bättre liksom. Stekbord... Det kan alltid bli bättre, menar jag. Stekbord är ju ändå något man saknar. Ja, det är det va? Ja, ja, absolut, ja. Absolut. Och smashers går alltid åt två. Ja. Ja, men så är det ju. Nej, men det är klart. Underbart, tack så jättemycket. Ja, tack själv, tack själv. Sen är det ju så här. Jag har ju ett vinnarkit också, en låda som är ännu mer maxad. Mm. Så jag ska inte ha lite två till sen också. Mm. Är det så att du är bäst i den här
videon. Kommer jag tillbaka och lämnar en till grej till det. Vi får helt enkelt se. Ja, det får vi se. Men oavsett vad så är Nadine och jag tackar för besöket. Eller för underbart. Att du kom hit. Ja, ha det så bra. Ha det underbart. Tjena, tjena. Tjena. Ja, då har vi kommit fram till Lasse på Heden här. Det är mycket snack om den här Lasse, att det ska vara bra att börja det här. Det känns ju ganska sjukt att den här lilla kvadraten här, de ska smasha bra burgare. Men tydligen gör de det. Jag frågar många göteborgare, vart hittar jag bra burgare? Det är inte att åka hem till någon, utan alltså ett hak eller en restaurang, ni förstår vad jag menar. Och alla säger Lasse på Heden. Så jag tänker att vi drar in och kollar vad Lasse har att erbjuda. Följ med! Blev kidnappad för att delta i Mästerkocken. Var det Lasse eller? Lasse på Heden är sedan 50-talet känt för sitt äkta hemlagade mos. Moset lagas varje morgon med sin hemliga kryddblandning. De där hemligheterna kanske vi tänkte på idag. Fast nej, vi ska inte käka mos för fan. Vi ska käka burgare. Är det bra burgare här? Hejsan. Ja? Ja, bra. Ja, det är bra. Jag har frågat massa göteborgare här nu. Yes. Vart är den bästa början? Alla säger här. Alltså alla säger här. Är det du som är Lasse eller? Nej, chefen är här någonstans. Där har han. Är Lasse där ute? Ja, med skägget och rakat. Tror jag han vill vara med och filma? Ja, jag pratar med. Åh fy fan, Lasse här. Åh, är det du som är? Det är du som har stället? Ja. Tjena, Samuel. Mycket, trevligt. Jag glider runt överallt i hela Sverige, testar burgare. Ja, gött. Nu är jag i Göteborg och alla säger att Lasse på Heden är the shit liksom. Ja. Det är det här det händer liksom. Ja. Så nu ska jag testa det. Det är hypat. Förtjänar ni hypen, skulle du säga det? Absolut. Är det så? Det är klart. Det är de bästa burgarna här? Ja. Ja, okej. Men ni är inte bara burgare utan det är alltså... Nej, jag tror ju ett gott kök liksom. Ja. Men det börjar med korv och mos. Ja. Jag läste någon skylt där i början. Kidnappad eller vad fan var det? Rånad eller vad fan var det? Ja, jag var kidnappad till Mästerkocken. Ja, just det. Ja. Var du, hur gick det där då? Ja, det gick bra. Ja. Ja. Okej, okay, man. Kul. Vad tar man för burgare här om man vill ha liksom det mest klassiska? Jag testa, alltså jag gillar ju det simpelt liksom. Ja. En classic cheese liksom. En cheese, ja. Ja, ja. Ja, sen har vi en ny McBike. Ganska trevlig. Lite chipotle, lite bea, lite grejt så. Men det är trevligt. Ja. Ja. Nej, men du, det här ska bli jäkligt intressant. Ja. Jag kliver in och beställ något trevligt då, tänker jag. Absolut. Ja, gott, gott, gott. Jag vill äta det som är bäst liksom, populärast och sådär. Jag hörde någonting om någon classic cheese liksom. Ja, vi har olika varianter. Det beror på vad du tycker om. Ja, men vi kör något, ja, en cheese på er, lite grisigt. Hur stor vill du ha den? Vad är puckarna för gram? 100. Ja, men då kör vi 200 gram då. Så 200 gram. Två stycken 100 grammar liksom. Tackar, tackar. Voilà. Bon appétit. Tusen tack. Hoppas det smakar. Åh, men det gör nog. Du får jättegärna säga din feedback, vad du tycker. Ja, jag kommer komma tillbaka och vara ärlig här. Ja. Nej, men jävlar du. Det här, vänta, jag måste fotografera lite. Det här ser ju jäkligt grymt ut. Jag ska kolla på den här. Den ser ju så jävla nice ut. Och kolla, jag gillar när det blir lite så här cheesy twang där under. Så kan man, det, kolla, det är som en knapp. En knapp här av ost. Gillar jag, men den kommer inte jag äta. Nej, men vi kollar vad den här går för då. Ja, bra. Ja, det var riktigt bra. Det var jävligt bra. Alltså Lasse Hasse, du förtjänar fan din hype. För det här var jävligt schysst alltså. Schyssta grejer, schyssta puckar. Men fan, det här var inte det här Garants brioche? Han sa att det inte var det va? Nej, det är ju typ som det, eller hur? Det här var jävligt bra. Åh, jävlar, tjena. Jävlar. Är den farliga? Bissom. Nej. Är du säker? Jag ska gosa bara. Hejsan. Köket här. Tjena. Vet du vad jag gör? Jag langar bickan. Ja, men det är bra. Så bra var det. Alltså, det var riktigt jävla bra där. Mycket bra här. Alltså jag blev förvånad. Tack så jättemycket. Ja, det var bra alltså. Det satte fint i kistan. Den bara gurglades ner här. Nu mår jag... Fan vad... Jag blev glad av början. Det tror jag fan man blir här. Damer och herrar, vi befinner oss i Göteborgs stad nu. Vi är faktiskt i Västra Götaland och nu ska vi hämta en grabb som heter Elliot. Jag vet inte om de är flera personer, men de har i alla fall en YouTube-kanal som heter Mat före festen. Och där gör de mycket mat, lite käk, innan fyllan, innan utgången helt enkelt. Och de sa att de skulle bjuda på riktigt King Kong-burgare. Och det ser jävligt nice ut av vad jag sett på deras videos. Jag kommer länka deras kanal i beskrivningen också, för de verkar som ett riktigt skönt grabbgäng. Men fan, jag kör nog spårvagnen. Jag kör, ja det gör jag. Följ med. All right, då är vi framme. Fan vad nu är jag taggad att börja. Pool här och grejer. All right, jacuzzi. Är det här man går in eller?
Hallå där! Hallå! Tjena mannen! Kul att ses! Ja, välkommen! Välkommen ska jag säga. Välkommen ska du säga, så ja. Tack som fan, Fan vad roligt. Så här har vi Elliot också då. Tjena mannen, Elliot. Samuel, tjena. Hallå där. Då har vi lite fler grabbar, vi har löst i Smashers och... Fan, är det jag ser? Det här har vi... Pickadoller och grejer. Ja, pickadoller. Ingredienserna ligger här. Så smashboard, smashjärn. Ja, skrapare. Ja, men fy fan, det här kan bli jävligt bra. Vart är vi nu någonstans? Vi är i Öjersjö. Ja. Ut utanför Göteborg. Så, ja. Det är här det händer. Det är här det händer. Ja, ni har en YouTube-kanal som heter... Mat före festen. Ja. Vi gör lite videos ibland. Ja, för min polare tipsade om er. Och sa att ni är sköna grabbar som gör mat liksom. Så det är jävligt kul alltså. Men alltså, är det bara burgare eller liksom annan mat också? Nej, alltså vi gör inte så mycket burgare egentligen. Nej. Men det är kul liksom. Vi gör det ibland och de blir ganska bra tycker jag. Ja, men jag tänker vadå, alltså alla har ju inte ett stekbord och en smasher liksom. Nej, men det är... Och en sån här, absolut inte. Nej. Men... Så något intresse finns det ju känner jag liksom. Ja. Vi är lite materialkockar också liksom. Ja, det är nästan det viktigaste när man lagar mat här då. Ja. Det är att man har bra material här. Man ska ha en sån här, och en sån. Annars blir det dåligt. Det är det viktigaste. Men den här är ju rejält använd, säger du. Mm. Den är inbränd som fan. Det är det. Så det är bra. Är det bara du som kommer att köra, eller hur kör ni? Nej, eller jag tar med lite. Lite granna. Filip är mest i kocken liksom. Ja, men det är bra. Jag ska göra lite... Ja, du får se sen. Jag kommer vara med på en liten del av hamburgaren. Okej. Okay. Jag tänkte, jordgubbarna, vad är de där? Ny till dig. Är till mig? Ja. Vad äta? Ta en sån här racke då. Kanske man ska tvätta av lite först. Götegubbar. Mm. Goa gubbar står det. Goa gubbar. Och god var den också. Fan, kör hårt. Jag sätter mig någonstans. Ja. Hitta någonstans att sitta va? Ja, men det gör jag. Lycka till! Gött. Jag heter då Filip och det här är Elliot. Vi är 21 år, kommer från Öjersjö. Och vi lagar ganska mycket mat, lite hamburgare, lite andra grejer. Och vi har en YouTube-kanal som heter Mat för festen där vi lägger upp lite videos ibland. Vi kan laga mat helt grej. Elliot då, han är expert på italiensk mat faktiskt. Ja, jag gillar ju Italien väldigt mycket. Jag gillar kulturen, jag gillar maten. Och jag tror faktiskt att jag har Italien i blodet liksom. Däremot vågar jag inte göra ett sånt här ancestry-test. För att om jag inte är italienare, då blir jag jävligt besviken. Och idag tänkte vi bjuda på en hamburgare, en liten lök. I burgare kallar vi det. Mycket lök i början. Vi kommer ju smasha hamburgaren då. Lägga lite ost på den. Sen så kommer vi även göra en majonnäs, egengjord majonnäs. Där vi kör i vitlök som vi faktiskt har... Ja, du kan ju berätta lite mer om den. Majo då, det är en majo med konfiterad vitlök. Så alltså att den lägger till olja på låg värme. Med lite rosmarin, salt, peppar. Och sen kommer vi även köra lite gräslök igen. Ja, sen så ska vi fritera lite schalottenlök också. Lägga på början så man får det här krispet också. Även ha lite bacon i... Ja, finhackade bitar. Vi vet ju att Samuel då gillar enkla burgare. Ingen sallad och tomat och så här. Så vi har valt att köra en ganska simpel burgare då. Bara ost, sås och lite rostad lök då. Ganska simpel burgare. Mycket smaker dock kommer den ha i sig. Här då har vi alla ingredienser. Så till såsen ska vi göra en egengjord majo med lite vinäger, dijonsenap och vanlig majo liksom. Och så ska vi ha i sån här konfiterad vitlök som är vitlök då som vi har kört långsamt i olivolja och lite rosmarin. Till majon då också ska vi ha gräslök och sen så har vi bröd från Garant. Bacon ska vi ha på, vi ska ha lite schalottelök, så har vi ost från Väddegård, Meri. Köttet till början då ska vi ha högresfärs här. Så gick vi till Salhallen och sa, kan vi få det bästa köttet ni har? Så det är hängmarat 20 dagar, 20-25% fett i det då. Det är det viktiga när man gör hamburgare, man måste ha ganska mycket fett. Ja, då ska Elliot börja med den friterade löken här, för det tar en liten stund. Så han ska börja köra den i mandolinen och sen ner i oljan då. Den vill man inte ha i för tunna bitar och man vill inte ha dem i för tjocka bitar. Så jag tror vi har fått en väldigt bra inställning här. Man får vara försiktig här så man inte skär sig heller. Väldigt lätt att göra. Ja, något sånt här borde räcka. Och det vi kommer göra nu är att vi lägger ner de här i kastrullen. Och sen kommer vi då inte så att oljan är... Den är inte varm när man lägger ner den liksom, utan den är rumstempererad. Och då är det bara att fylla upp den här. Så kör vi den här på medelvärme så att löken hinner släppa vätskan innan den hinner bli krispig på insidan. Så då ska vi bolla upp den här högre vi har köpt här då. Och det här är ju då som sagt hängmarad högre. Så då får ni lite mer smak. Kör vi 90 gram kör vi. Så här har vi två 90 grams bollar. Och då vill man ju pressa det lite så här. Så att de inte faller isär när man smashar dem sen. Kör vi in dem här i kylen.
Då ska vi börja med majon här. Så då börjar vi knäcka ett ägg. Då tar vi bort äggvitan. Sådär, det är bra. Sen ska vi ha lite dijonsenap. Kör vi en sån här sked. Sen då för att få den här vitlöken att bli slät, lite som en paste där. Så kör vi faktiskt i en mortad. Och då vill man ha den här rörelsen snurra runt lite så här. Kör vi ner det i denna då. Sen vill vi ha lite vinäger. Och så är det bara att börja mixa den här då. Sen nu när den har börjat binda sig så här så kan vi köra det lite snabbare här nu i oljan. Och då är löken nästan till klar här då. Ni ser den är lite gyllenbrun. Så vi har i den någon minut till och sen så är den helt klar. Så då har vi fått rätt konsistens här på majon. Så vi bara smaka av den lite och se om vi behöver mer salt eller något sånt. Kör lite svartpeppar. Och även lite citronsaft. Innan vi fortsätter med majon där så ska vi sätta på den här då. Vi ville egentligen grilla ut idag. Kör den här på grillen. Men det började regna lite förut så vi sket i det. Då ska vi smaka av. Det är en bra majo. Bra majo. Innan den är klar ska vi hacka i lite mer gräslök. Då tar vi våra bacon här. Det är lite tjockare skivor faktiskt. Så där blir bra. Så är det bara att köra in dem där då. Så, nu är ju allt nästan klart då. Men då kan vi nästan börja med början direkt här nu då. Så har vi förberett med två sådana här bakplåtspapper. Som vi har skett ut i storleken vi vill ha början här idag. Så det är egentligen bara att vi lägger på dem så. Saltar. Och det ska vara mycket salt då. Så kan vi, kör vi på peppar sen efter vi har väntat för inte att peppar ska brännas då. Då lägger vi dem bara så. Så vi bara går med den här smashen. Trycker vi där. Då vill man hålla lite där så att den verkligen får ur all luft som ligger under den. Sen ska vi ta av de här. Då får man vara försiktig så man inte rycker med början. Och så måste det vara viktigt att salta på andra sidan också. Lite så. Lite där. Nu då kan vi köra på peppan. Så att den inte bränns. Så vi låter den ligga lite till. Så medan vi väntar på det kan vi hämta osten här. Så nu är det dags. Här ser vi när vi kommer upp lite vätska. Då är det bara att köra. Kör vi på osten. Och så vill vi bara låta den ligga där i någon sekund liksom. Vi kan köra lite peppar på den här sidan också. Kan vi ta och dra upp den på den. Yes. Där då. Sen har ju vi ett litet trick här jag eller som vi brukar köra när vi har hamburgare just. Så att vi kör en eld. Sån här eld. Flamberare. Flamberare. Samma så bara. Så man verkligen får osten att smälta. Så sen kör vi lite mer olja på den här då. Och så ska brödet på den. Och då kör vi som sagt med det här garantbrödet. Vi tycker det är jävligt bra. Jag vet ju att många kör i Martin Potato Rolls och det är också bra. Men vi tycker att detta passar ju bättre till våran burgare vi ska göra idag. Nu är jag tjuvkikar, men vad fan, det här ser ju skitnär. Kan man testa sådär? Ja det, gör det. Och vad är det här? Det är friterad schalottenlök. Det är inte så än så. Det är gott. Mm. Ja, jag är nöjd med dem. Det var riktigt gott. De här jordgubbarna var också jävligt... De var bra, va? Jordgubbar. Så här har vi bröden då. Då är egentligen allting klart. Goda jordgubbar som fan. Jag tror början också kan vara jävligt nice. Det luktar jävligt gott i hela rummet där. Jag har varit lite ute här nu och inne. Men sen snackar de någonting om någon lök så jag spanade lite på det förut. Och det såg jävligt nice ut. Egen rostad lök. Jag har faktiskt aldrig hört eller sett någon göra det. Jag vet inte riktigt hur det går till. Men de är två stycken. Vet inte. Fast det verkar som att det är en grabb som gör allting. Jag tänkte säga att det är lite fusk nästan. Men det kanske inte riktigt är någonting som gör mig besviken. Kom ut. Står ju för fan värsta jävla Weber-grillen där. Vad ska han använda den eller skita nu? Han är för fan grillmatta i alla fall att rulla. Ändå står han inomhus. Absolut, stekbord inomhus. Jag skiter nästan, men lägg för fan stekbordet på grillen. Skitsamma. Skitsamma. Yes, och då tar vi ut baconen här. De börjar bli klara. Man vill inte ha dem helt krispiga som vissa tycker. Men vi gillar att ha dem lite sega fortfarande. Så ska vi hacka upp dem lite. För när man gör en burgare så vill man inte ha stora bitar av någonting. Så då tar vi brödet. Så nu ska vi då snickra ihop hamburgaren här. Vi kör på majo, toppen och på botten. Lite bacon här på botten. Ska vi se vilken som är botten var här. På bacon där. Sen ska vi ha löken, friterad löken. Vi ser hur krispig den är. Över den toppen.
kör vi på början här då. Så där har vi våran burgare. Så här kommer början. De här bickorna behöver få protein liksom. Vi behöver lite protein, säger jag. All right, schysst, schysst. Lite sås, bea eller... Det är en mayo. Egen? Ja, lite... Ja, vi har gjort mayo själv. Mycket jordgubbar i huset här märkt. Kör. Så den är bra. Den är jävligt bra. Okej, okay, men berätta nu. Vad är det för burgare? Nej, men det är en burgare med mycket lök då. Så vi har fokuserat på temat lök. Vi har en mayo med konfiterad vitlök. Alltså vitlök som har legat i oljan då ett tag. Och sen har vi gräslök i den. Och sen så är det friterad schalottenlök. Kött och ost och... Det är schyssta grejer. Är det väddeost? Mm. Mm. Ingen har använt Väddeost hittills. Väddö har ju den bästa osten. Nu får de massa gratis reklam och shoutout så här, men de förtjänar det. Men det var en grabb. Nu bodde han på Björkö, kanske därför. Han sa, det finns inte Väddeost i Göteborg. Det vi har sett i varje affär, så jag vet inte vad han snackar om. Nej, okej. Okay. All för detta, nu får du skärpa det. Vad är det för köttblandning då? Vad kör vi? Det är hängmarad högre. Okej, okay. Trevligt. Ja. Vi hugger in och kollar vad det här går för. Nu kör vi. Ja. Mm. Fan, vilken stämning det. Jag tänkte bara, nu ska jag skrika att den är för jävligt. Nej du, den här var jävligt god. Visst är det bacon också, eller? Ja, det glömde du säga, för jag kände det nu. Ja, men du stod väl och glisade med flamman där. Mm. Jävligt nice att du hackade ner skiten också. Ja. Så att det inte är långa strimlor liksom. Ja. Jag ska käka tre burgare då, precis. Ja. Innan. Jag är absolut inte hungrig, men ändå. Det är jävligt gott. Jag kan bara tänka mig om man är hungrig och käkar det. Bra, jävligt bra. Saltat måste jag säga. Ja, men jag har hört på... att du gillar salt. Ja, men salt är nice. Dra upp kraften lite där. Ja. Kul. Där gjorde du eller ni bra. Jag står ju för löken då, som är högst upp på hamburgaren. Så jag hoppas den smakar. Ja. Och sen får jag faktiskt ge äran till Filip, även om jag hade velat ta åt mig den själv. Ja, nej men Filip, du gjorde det bra. Och löken ska man inte sticka under stolen med heller. Den var jävligt trevlig. Ja, hur känner du själv? Har du testat? Alltså, är det signaturbörjan liksom? Nej, jag har aldrig gjort det här innan. Va? Men vi var igår på en student, gjorde 50 napolitanska pizzor. Mm. Så vi har ju planerat för det hela veckan. Så vi har inte hunnit planera så mycket för denna. Så vi har faktiskt inte smakat på den här hamburgaren själva. Det går riktigt ut. Nej. Alltså jag tycker allt kombinerade så jävla trevligt alltså. Mm. Alltså det var riktigt jävla bra. Vi tyckte början gick helt okej. Okay. Det hade kunnat vara bättre. Hade vi kört utomhus på grillen, då hade det blivit perfekt i stekytan då. Och sen så såsen, vi hade kunnat göra en annan sås som hade passat lite bättre till den här början. Jag tycker det gick bra faktiskt. Det är ju första gången vi gör den här hamburgaren. Det är nog ingen annan som aldrig har bjudit Sampe på en hamburgare som han själv aldrig har ätit. Så på det spånet tycker jag vi gjorde det bra. Och den friterade löken, den tyckte jag också blev bra. Överlag nöjd och jag hoppas att vi vinner liksom. Jag tror att Sampe tyckte den var helt okej. Okay. Jag tror kanske inte det är någon vinnarburgare så. Men jag tror han tyckte den var ganska bra ändå. Jag kände nästan att bickan höll på att få lite verk där. Nej men du vet, jag tror fan han har växt lite idag. I alla fall den högra rackan. Och det känns bra. Början var, den var bra. Alltså så här, den var jävligt bra saltat. Det måste jag verkligen säga. Nästan så här på gränsen till för mycket. Men jag kan tycka det är nice. Sen kommer baconen där också. Det är mycket salt i och så vidare. Jävligt schysst. Det var på riktigt, alltså det var jävligt goda smaker. Alltså extremt goda smaker. Det är absolut inte det bästa jag käkat. Men jag tror fan det är hittills det bästa i det avsnittet. Jag måste så fan säga det alltså. Vagyburgaren var jävligt bra också med fet ost och allt vad det var, men det här var mer en burgare i min smak och fan alltså. Den var nice. Vet du vad den var? Den var king. Jag ska in och ta en jordgubbe tror jag. Jordgubbar är gott. Ja gubbar, jävligt schysst burgare. Jag hörde er snacka lite där bakgrunden. Det är förmodligen inte det bästa han har käkat och så vidare. Och jag tyckte det faktiskt var jävligt bra. Helt ärligt. Tyckte jag tyckte fan det var jäkligt gott alltså. Ärligt, det var bra, men inte det bästa jag har käkat. Nej. Men absolut inte det sämsta. Det var lite bättre än för mig, faktiskt som jag ska vara ärlig. Okay. Så ni får en varsin sån här. Och så har jag en liten present också. Från Burger Store. Ni hade ju lite grejer därifrån idag va? Ja, smärkännet och bordet. Alltså. Ja, exakt. Då har vi den.
Nej, men det är stekbord, det är smasher, det är skrapa, det är burgarfickor. Och sen ska det vara lite merch här också. Ja. De har släppt ny burgarmerch som är jävligt häftig faktiskt. Den är cool. Nice. Jag har en till stor låda här. Ja. Den får ni om ni är bäst. Ja. Och jag har en rackare till jag ska till nu. En till. Tror han heter Filip. Ja. Och jag tror han har vagykött. Men det blir svårt då. Då blir det svårt. Nej, vi får se. Vi får se. Men jag tackar och bockar för ett jävligt trevligt besök. Ja, hallå där gott folk. Nu har vi precis varit hemma hos Elliot och grabbarna, ni vet. Vad var det? Mat före festen. Jävligt gott käk där. Jävligt sköna grabbar. Men, kom hit. Nu ska vi vidare till en grabb som heter Filip. Filip, min fucking broder. Han ska leverera vagykött, säger han. Mycket fett. Han har det finaste köttet i stan, ryktas det om. Så, ja, jag tänker att vi kliver dit på en gång. För kaggen, den skriker efter fler burgare kan jag säga. Häng med. All right, då är vi hemma hos den sista. Bra, vilket jävla flashigt hus va? Hallå där! Hallå! Tjena mannen! Tjenare! Det här är min sjätte burgare. Fy fan! Men jag är fortfarande hungrig, jag är sugen på kalorier. Det är bra, härligt. Vad är namnet och vart befinner vi oss? Filip Brue heter jag, vi befinner oss i Kullavik. Ja, just det. Eller rättare sagt Målvik då. All right. Så det här händer, här är grillhörnan alltså? Jajamän. Okej. Här kan man må alltså. Ja, det är klart. Värmelampor. Skitbra. Kolgrill, gasolgrill. Jajamän. Och en pizza... Pizzaugn, ja. Pizzaugn. Kan det bli bättre? Nej, jag tror fan inte det. Du har skickat ganska mycket grejer till mig på Instagram, ja. Att du har jävligt bra skit här liksom. Ja. Det är good shit. Förväntningarna är ju här någonstans. Men du kommer hålla till den nivån. Ja, fan. Ja, det är så. Ja. Ja, men det är kul. Det är fint kött jag bjuder på. Men alltså är det bara, gillar du att mycket burgare eller mat overall eller vad? Nej, det är burgare. Det är bara burgare. Och sen började lite med pizza. Ja, okej. Efter kött och sånt. Alltså pizza har fan blivit typ... En grej. Alltså, eller hur? Napoleonskt. Ja, men det har fan verkligen blivit en grej. Ja, verkligen. Så det är, kanske lägga av när jag börjar se en snart då. Så vi kör pizza istället. Nej, men du, jävligt kul att vara här. Jag ser fram emot det här. Kanske tar ett dopp här så länge. Kör på. Eller? Det är kallt. Ja, det var fan rätt varmt. Var det så? Det var rätt okej ändå. Men jag går in och gör med mig. Yes. Och så kör järnet nu. Vad, du snackar någonting om något kött. Vagi. Det är vagi. Blandat med entrecô. Oh, det här gillar jag. Nu jävlar. Tjena, jag heter Filip, 18 år gammal, i Malvik just nu och jag ska bjuda på lite smashburgare till Sampe. Ja, jag har lite erfarenhet av burgare, jag har gjort det innan, väldigt många gånger med kompisar oftast. Jag har även bjudit många föräldrar på det. Jag brukar använda mig av det finaste köttet. Ja, Weber, klart som fan, kolgrill, också en gasol, men det ska vi inte använda idag. Så vi kör lite kol, kan börja ta bort den här även. Ta lite tändvätska. Mycket nu. Så där. Ska den marineras lite. Låt den här ligga så går vi in och gör köttet. Tvätta händerna, allt är viktigt. Hämtar vi köttet då? Lite vagu. Blandat med lite entrecô. Kör ungefär 90 gram. När jag kommer igång här. Skit redan. Vi kör på känsla. Mycket bättre. Kör dubbelpuck idag. Hoppas man gillar det. Ska vi ta fram lite andra saker, som osten och lite annat. Vädda. Hört mycket gott om det. Även en hemmagjord sås, som är jävligt god, måste jag säga. Smärsen, alltid viktigt att ha. Och sen lite bakåtpapper, så inte början ska fastna på smärsen liksom. Sådär, drar vi ut då. Tändare. Grillen tänd. Behöver den bara dega lite där. Okej. Här har vi den. Det här är liksom... Blandningen liksom. Det är blandningen. Kan man säga. Jävlar du, jag ser. Åh fy helvete. Åh fy fan vad fin den är. Satan i gatan. Men okej, okay. Det där är bara vagun. Ja. Vart har vi entrecôn? Alltså den här är fin alltså. Den här är jävligt fin. Alltså får man inte till en god burgare på det här? Nej, du vet jag fan. Då vet jag fan vad man har för fel alltså. Har den där i kylen. Ja, det är för, ja men det är klart. Alltså, jag har också då. Ja, nej, det där vill du inte förstöra. Det här är ju guld liksom. Som du kan äta. Det vill inte förstöra där. Nu spanar jag lite här. Men vad ser vi här? Karamelliserad lök. Ja. Den har pupprat där i några timmar. I något, oh, jävlar vad gott den luktar. Så den ska nog bli igång. Och där har vi den hemmagjorda såsen då. Ja. Oh, det här var trevligt. Ja. Jäkligt trevligt. Ja, men vi går igenom det sen tänkte jag. Det kan jag, absolut.
Men nu håller grillen på att värmas upp. Ja. Och jag såg att du höll på att elda upp grillen där. Kul ja. Att se. Joppe, skulle han varit här skulle han varit jävligt stolt kan jag säga det. Men okej, okay, hur länge har du liksom gjort burgare och grill? Liksom? 3 år kanske. 3 år? Ja, ja, ungefär. Ja, men det är bra. Det är bra. Man började med liksom vanlig högre. Ja. Från affären. Exakt. Med liksom en max originaldipp liksom. Nej, men det är så sjukt. Jag kommer från början då körde man de där fryspuckarna. Ja. Så gick man över till typ nöt. Alltså bara nötfärsen ja. Liksom. Och sen bara, men högrev liksom. Ja. Kör man det, då jävlar är det bra. Och högrev är bra. Alltså, förstå mig rätt liksom. Men det finns ju, man kan ju blanda bättre. Ja, ja. Det här är ju nästan liksom overkill. Detta är det bästa. Ja, typ. Det är helt stört bra. Men alltså typ blanda lite högrev, entrecote, bringa liksom. Då kan också få till något jävligt schysst liksom. Ja. Nu har man ju nästan kommit till en nördnivå. Det finns ju vissa som kollar här som tänker, alltså vilka jävla nördar de är. Men jag skiter i det, här är kul och det är gott som fan alltså. Nej, men det där blir grymt. Kör vi det, kör vi det. Man står där borta och håller på med grillen och försöka få upp tempen. Det verkar bli lite svårt. Dåligt väder, blåser lite. Finns inga dåliga grillväder? I know. Nej, men vi har kommit till ett ställe där det bjuds på wagyu ännu en gång. Mycket wagyu här i Göteborg, Västra Götaland. Vet inte riktigt, har folk bra med pengar här eller vad är frågan om? I don't know. Det ska bli intressant att se där. Han har skickat jävligt mycket bilder till mig och videos på Instagram och visat vad han gjort. Och det ser jävligt bra ut. Och jag tror han verkligen kan sin grej. Jag har käkat 5 burgare idag. Jag var hos JLC förut och grabbarna där. De skrev varsin burgare till mig. Så det var 3 burgare där. Sen var det en burgare efter som jag drog hem till, grabben innan här. Och sen var det Lasse på Heden och nu är vi här. Det är 6 burgare med den här. Jag kommer bli en hamburgare snart. Men det är ganska kul för en hamburgare är rätt snygg. Så, jag är taggad på det. Det kommer bli nice. Och jag kanske kommer ta ett dopp. Ja, nu har det gått en liten stund här då. Jag vet inte riktigt. Vi får chansa att den har blivit varm. Vänt här ett tag. Har du fått lite olja förut? Dra bort det. Nu har vi salt och pepprat köttet. Nu ska vi se hur det blir här då. Ingen bra stekhet alls. Men vet du vad, vi skiter i det. Lägger på lite ost. Sådär ja. Lite bättre i alla fall. På mosten där. Stäng locket. Jag tar fram brödet så länge. Martins potato buns. Eller potato rolls. Bättre sagt. Så en jävel. Första gången faktiskt jag använder potato rolls. Så vi får se hur detta blir då. Lägger dem i sidan lite. Det får bli bra så här. Lägger på det där. Och så går vi in i köket och fixar det andra. Kör lite sås, lite mayo, ketchup, lite bostongurka, paprikapulver. Typ som en Big Mac-sås, rättare sagt. Fast hemmagjord, så blir det 1000 gånger godare. Lite sådär, och lite lök på toppen. Sådär, detta ska nog bli skitbra. Hoppas sample blir nöjd. Kör vi! Här har vi då början! Där har vi han. Lite dålig stekhitta på ena, men nej, vad, det borde den, funka. Det borde funka. Den bra, det är den där undrar, eller hur? Ja. Så vad har vi här? Vi har Martins potato buns, eller potato rolls, wagyu-kött och blandat med entrecote. Ost från Vädda, karamelliserad lök med socker och sirap bara. Och sen lite hemmagjord sås, typ som en Big Mac-sås nästan. Okej, okay. All right. Ingen bacon eller sån här kladd liksom. Nej. Nej, inget sånt där. Kött och bröd du, och sås. Det här doftar. Jag hoppas jag. Det doftar gott alltså. Det här är, okej, nu flyger vi gott folk. Det här är en dyr jävla burgare. Jag vill ha applåder om det här är bra liksom. All right, vi är jävla gäng här. Den är bra. Den är bra. Den är jävligt bra. Den är jävligt bra. Den är jävligt bra. Nej, så bra var den inte. Nej, jag skojar. Jag skojar. Nej, men det var, din löken var jäkligt trevlig. Bra, alltså, tack. Klibbet liksom, jag älskar det. Det där köttet, man behöver inte ens knappt tugga. Nej. Bara pinne. Bara smör upp sig liksom, det är så nice. Jävligt bra. Det är bara salt och peppar på det, eller hur? Ja, exakt. Inga skumma kryddor. Nej. Det här, det är en guldklimp.
Ja, det är jävligt fina grejer, jag måste säga det. Men du är inte jättenöjd med smashningen liksom? Nej, inte på första köttet i alla fall. Nej. Oh, fy fan, det är min sjätte burgare idag. Sjätte. Och det är fortfarande det är gott. Ja, den här är bra. Den här är jävligt bra. Nu kör vi. Alltså så här, äter man upp en hel burgare, då är det gott. Jag kommer att äta upp hela. Det är bra. Mm, så du behöver inte vara orolig. Jag kunde fått bättre stekyta på köttet, men jag får gamla lite. Jag hoppas på det bästa i alla fall. Det bästa på början tror jag var köttet. Garanterat. Det måste det vara. Antingen det eller karamellisera löken, för den blir jävligt god kan jag lova. Jag tror antikeln är jävligt god. Det såg ut som det i alla fall. Så jag tror på detta. Men man vet aldrig. De andra kanske har bättre också. Ja, men du har käkat den här vagipucken då. Två vagipuckar var det faktiskt. Och det var... vagi liksom. Han blandade i lite antrikå också. Alltid trevligt. Stekytan kunde ha varit bättre. Jag tror inte han hade rätt temp på bordet. Jag spanade in lite där från fönstret med grabbarna. Jävligt kul faktiskt var det. Vi applåderade lite där för ena pucken vet jag. Såsen. Jävligt bra. En grej som förstörde lite var väl att brödet nästan varit liksom för varmt och gojsigt och nästan så här sög sig in i köttet liksom bröd undersidan av brödet försvann nästan liksom. Så det var lite tråkigt kanske. Alltså smakerna var ju sjukt nice. Alltså riktigt bra. Det här är liksom det här påminner mig om en burgare som jag har gjort en gång själv och jag har varit jävligt nöjd med den så det var så här till lite flashbacks var nice. Tro fan att det här kan vara den bästa burgaren i det här avsnittet. Det tror jag faktiskt. Eventuellt grabben innan. Kan inte riktigt bestämma mig här nu. Låt mig suga på den karamellen så återkommer jag om en stund. Jag är nöjd som fan. Så att jävligt fint kistan. Då ska jag tänka er också att jag har haft fem burgare innan i kaggen. Innan det här. Och jag var inte hungrig för fem öre. Och det var fortfarande jävligt gott. Ja. Jag har faktiskt inte riktigt bestämt mig om jag ska vara helt ärlig. Om han är the winner winner chicken dinner. För jag tycker faktiskt den andra grabben vi var tidigare oss var jävligt duktig också. Det var egen... rostad lök i princip och så där massa grejer. Det var skitnice. Men den här grabben var bjöd på jävligt schyssta grejer också. Det är svårt. Folk har varit jävligt duktiga i den här videon. Jag ska väl säga det. Men alla jag drömt till får ju en låda från Burger Store. Så jag tänker att vi drar upp den till han igen och ger lådan. Och kanske till och med unboxen. För jag tror inte ni som har kollat har fått sett vad som är här i faktiskt. Ja. Här kommer jag med ett paket kringen. Herre jävlar ja. Så här lägger det till. Där får du. Tackar. Från mig i Burger Store. Och jag tänker att det kan vara kul att öppna upp den här. Absolut. Kör nu eller? Ja men kör. Jag har faktiskt inte riktigt bestämt mig än. Jag fattar. Vem som är bäst. Så jag kommer faktiskt fundera nu och låta smaklökarna bearbeta lite. Jag fattar. Helgen. Så jag hör av mig. Vet du, jag hör av mig på lördag. Gör så. På lördag hör jag av mig hur det blir. Mm. Absolut. Så blir det. Men vi kollar här. Vad har vi i lådan så länge då? Lite burgarfickor. Burgarfickor. Skitbra. Det är proffsigt. Vi har en till smasher om den andra skulle bli snodd liksom. Exakt. Skrapa. Det kan vara bra. Det här behöver du ha. Ja. Jag såg vad du höll på med det. Ja. Och det var lite jobbigt. Den här är mycket bättre ju. Men det bästa av allt. Ett till stekbord. Där har vi den. Fan vad bra. Ja men schysst. Schysst. Fan vad schysst. Ja. Tacka. Jag får tacka för en jävligt god burgare. Lyxig burgare. Och kul sällskap. Tack grabbar, ni är med. Jävligt roligt. Nej men helt ärligt, tack som fan. Jag traskar vidare och kör lite cardio för nu jag tror jag käkat. Jag har gjort en ofrivillig calorie challenge idag. Det är alltid gott med lite kalorier. Exakt. Tack som fan. Tack så jättemycket. Tack. Det är bra. Samma. Nu har jag varit hemma hos alla fyra personer. Alla har varit extremt duktiga. Och jag har varit lite velig så här. Vem var egentligen bäst? Jag har ändrat mig lite fram och tillbaka. Men jag kommer fram till en winner chicken dinner helt enkelt. Vi ska tillbaka till Öjersjö, tror jag stället hette. Grabbarna, fest före mat. Mat före festen, så heter de. De gjorde det jävligt bra. Så jag tänker att vi drar dit. Surprise dem med en liten schysst låda från Burger Store och mig. Och så kollar vad de säger. Hallå där! Tjena. Hallå. Där sitter ni. Sitta grabbarna alltså. Så här ligger till. Ja. Här är ett pris från mig och Burger Store. Den är lite trasig där på sniskan. Det är DHL vi skiljer på, inte mig. Så jag vill bara gratulera och säga att ni gjorde den bästa början. Tack så mycket. Det var, ja nej men skitkul. Folk har varit jävligt duktiga i avsnittet. Jag tycker ändå ni stack ut lite extra. Jag gillar det där egna gjorda liksom, löken och hela fadderullan. Det är liksom, och jag tror, lite finslipning på det där. Ja. Så kan det bli jävligt bra till finalen. Jag kommer styra upp en final i Stockholm i slutet av sommaren. Och jag tycker ni ska komma dit helt enkelt. Ja, det gör vi. Det kommer ni lösa. Så, men vad fan ska vi öppna upp och kolla lite vad som befinner sig. Det här är då vinnarboxen. Vi kör där. Vi tar sönder alltihopa nu bara. Okej. Här har vi... Okej. Här har vi ett sånt där lock som du kan lägga över själva stekbordet också om du vill. Jävlar. Vi har två till burja smashers. Bam. Vi har en till skrapa. Vi har burja fickor. Och här har vi
Aj, aj, aj. Ett ännu större stekbord. Ännu större bord. Men vad fan, vi öppnar upp där. Gör det. Så där har vi den, gubbar. Här kan man köra många början. Ja, ja, för fan. Nu vill jag inte hålla den, för nu kommer jag på en grej. Ja. Jag har en till grej. Stanna här. Stanna här. Stanna här. Men det är ju det, när man gör mat så är det jävligt viktigt att ha bra, bra equipments liksom. Det är klart. Men med den här rackan, då är man bäst. Bäst på burgare i Göteborg. Fan vad nice. Den här är fin. Den här är jävligt fin. Det är den. Så... V2. Ja, exakt. Jag har varit där och signat liksom. Fan vad kul. Riktigt bra. Fan, jag tror ni har en 4 smashers va? Ja. Och ni hade den innan. 5. Fem smashers. Så vi har för hela vårt kompisgäng. Ja, ja, men det är bra. Ni kan alla samtidigt. Nej, vet du vad? Det där ska ni ta med till Stockholm när det är dags. Ja. Okej, ja. Det tycker jag. Och representera liksom. Fan. Jävligt kul att få komma hit och få smaka. Och jag hoppas att vi ses igen. Ja, det gör vi. Ja, vad kul att få vara med. Ja, ja, för fan. Bara kul. Göteborg, Västra Götalands län. Tack! Alltså stort tack från mig, Samuel, V2, till er för att jag får käka era burgare. Helt ärligt, alla var grymma. Och jag måste verkligen säga det var ingen som var så här. Nej, det här var verkligen inte nice. Så stort tack till er alla. Och glöm inte heller att Burger Store har erbjudande på utvalda produkter med koden SAMPE25 och det gäller till den 30 juni. Så ni hittar länk i beskrivningen, så vill ha ett stekbord, smashers, det är kryddor, det är burgarfickor, det är vet, allt möjligt för burgare, pizza, ugnar, allt. Spana in i beskrivningen det jag nämnt och visat upp, det är en liten bråkdel av vad som faktiskt finns där. Så spana in deras hemsida. Tack för mig, vi har 2 avsnitt kvar, eller 2 län till, sen är det dags för den stora. Börjar finalen i Stockholm. Gott folk, ta hand om er, vi hörs och vi ses.